Kommer det här förslaget att fungera? Nej, självklart kommer det inte att fungera eftersom att det är på frivillig basis, utan det här är ju klassisk, ja, som att det är en vilseledning av väljarna. Många kommer ju bara se att återvändande centrum har införts, och då kommer ju många väljare då som vill se återvandring tro att nu kommer det bli återvandring. Men eftersom att det är frivilligt så innebär det ju att vi kommer inte se något ökad antal utvisningar. Utan det kommer ju röra sig om samma små nivåer som det alltid har rört sig om. Och det är ju ingen skillnad mot den tidigare socialdemokratiska regeringen. Vi ser ju att medborgarskapsregnet över de här utländska klanerna fortsätter. Det är samma nivåer som under den socialdemokratiska rödgröna regeringen. Skillnaden är ju att den här regeringen har gett sken av att man faktiskt vill kraftigt minska invandringen. Och Sverigedemokraterna ljög för väljarna om att de skulle se till att vi skulle få ett återvandringsnetto, men det kommer aldrig bli av. Tror du att de utvisningsbeslutade asylsökande kommer att samarbeta med myndigheterna för att lämna landet? Nej, absolut inte. Regeringen hänvisar till EBO-lagen när de då framsäger att de inte kan tvinga med invandrarna att faktiskt infinna sig på de här centrerna. Måste man avskaffa EBO-lagen för att utvisa folk, eller kan man gå förbi den och ändå tvinga folk att faktiskt infinna sig på de här centren och sen utvisas? Alltså, det är ju så att det går såklart att tvångsavvisa folk, men sen är det ju som med all lagstiftning, det är ju ett väldigt, det handlar ju mycket om tolkning och det handlar om vilka tjänstemän som tolkar och så vidare. Det är jag alltid har förespråkat, det ska vara enkel lagstiftning, tydlig lagstiftning. Och det innebär ju att till exempel sådana här lagar som EBO-lag och annat, det ska avskaffas därför att det ska vara på våra villkor, Sveriges villkor, hur och var personer bosätts om de kommer hit. Nu ska vi ha stoppad invandring, det vill jag verkligen understryka, att vi ska inte ha någon asylrelaterad invandring överhuvudtaget. Och arbetskraftsinvandring, det ska vara tillfälliga arbetstillstånd, tidsbestämda sådana, det ska vara mycket högt ställda krav, där har ju också den här regeringen gått alldeles för varsamt fram. Där är ju till och med Socialdemokraterna vill ju gå mycket längre än vad regeringen vill, och mycket hårdare lagstiftning. Utan det som krävs är att, ja, som jag säger, stoppad. Men givet den situation vi har nu så får man ju skrota alla lagar som står i vägen. Det ska inte finnas en enda lag som står i vägen för det här. Men här visar ju den här regeringen återigen att de är passiva. Istället för att ändra lagstiftning som är nödvändig så gör man inte det. Nu säger många att ja, det krävs utredningar, det krävs ditt, det krävs datt. Men när den tillfälliga migrationslagstiftningen kom på plats efter 2015 års migrationskaos, då gick det väldigt snabbt att få den här på plats. Det går att frångå normal lagstiftningspraxis om man anser att det finns vissa politiska områden som är brottskande. Alltså man kan strunta i utredningar, skrota ner EBO-lagen till exempel, ersätta med en tillfällig lag som ger dem möjligheter att få de här personerna att tvångsavvisas utan att det finns möjligheter för någon myndighetsaktivist att hänvisa till någon lag för att krångla till det här. Men återigen, den politiska viljan finns inte. Vi har en socialdemokratiskt ledd regering i Danmark som är mer radikala än vad Sverigedemokraterna är till och med. Och det tycker jag säger allt om hur den här regeringen och dess ingående partier, de här tiderpartierna, har grundlurat väljarna under hela valet. Jag varnade för det. Många andra har varnat för det. Men folk har varit så extremt sugna på förändring. Jag har förståelse för det. Men nu är det dags att folk börjar ställa krav. För annars kommer den här regeringen inte göra någon skillnad. Det blir ingen skillnad vad gäller invandringen jämfört med en renodlad socialdemokratisk regering om inte väljarna börjar ställa krav på de partier de har röstat på. Och den avslutande frågan. Migrationsministern fick frågan hur lång tid det skulle ta att avskaffa den här EBO-lagen, och det kunde hon inte ge svar på. Hon sa att de arbetar skyndsamt med att få bort den, men kunde inte ge ett besked om när. Inte ens inom mellan tummen och pekfingret. Hur lång tid skulle det faktiskt ta om man verkligen vill få bort den, att ta bort den här lagen? Det skulle bara ta några månader om man verkligen ville, och sen ersätta då det med tillfälliga lagar som, jag kan ju inte lagstiftningen i detalj, för jag sitter ju inte i riksdagen och har möjlighet att gå igenom alla lagar i detaljer. Men självklart går det på några månader, du stryker lagen. Sen ser man till att snabbt få en ny lagstiftning på plats som ger
fulla möjligheter att tvångsavvisa de som har fått avslag på sina asylansökningar. Och parallellt med det här, det kan ju ta lite längre tid beroende på hur inkompetenta de är som sköter de förhandlingarna. Men så kan man ju göra som Danmark då, som har outsourcat sin asylhantering till ett annat land. Men det går ju snabbt om man inte har så mycket, lägger så mycket moral i vilket land man betalar för att lösa det här. Men det har ju inga förhoppningar om att den här fisförnärma borgerliga regeringen har någon sån ryggrad att göra. Men det går att lösa. Allt går att lösa. Det handlar bara om politisk vilja, men det har inte den här regeringen.